har tittat lite på videorna vi visar här. Vad tänker du så här efteråt när du har sett lite? Det är jättehemskt. Har du sett någonting tidigare från slakterier i Sverige? Nej, faktiskt inte. Veganism, är det någonting du skulle kunna överväga? Liksom, och... Ja, absolut. Jag överväger det typ varje dag. Men sen, ja, det är svårt samtidigt. Vad är det som gör att det blir svårt för dig? Ja, alltså jag jobbar på restaurang till exempel. Vi har inte tillgång till veganskt och vi får bara det vi ska äta. Det är oftast kött, fisk, protein överhuvudtaget. Mm. Har du kollat någonting på hur mycket du har växt den här hyllan med vegetariska och veganska produkter i mataffären? Jo, men det vet jag. Så det är det jag menar. Jag är ju samtidigt lite lat. Alltså, det finns inga ursäkter egentligen. Jag har sett att du har stått och tittat lite på våra videos och så. Ja, det har jag gjort. Vad är din reaktion när du ser det här från svenska gårdar och slakterier? Alltså jag tycker bara det är fegt. Man blir ledsen. Alltså, det är synd om djuren. De förtjänar bättre. Mm. De borde tänka på om det hade varit dem. Hur hade de mått? Att man ska tänka sig in i deras situation liksom. Ja. Skulle du kunna tänka dig att bli vegan? Det hade varit svårt, men jag hade försökt. Vad tror du skulle varit det svåraste liksom? Vad är det som hindrar dig idag? Ja, att hålla mig borta från kyckling. Kyckling? För eller att... kött. Ja. För att det är smaken då, eller? Alltså, jag älskar det. Det är något jag brukar äta. Mm. Men nu om du liksom gör den här kopplingen att det som du äter, det var en gång de här djuren som liksom kände smärta och liksom upplevde glädje och sorg och sånt där. Ja. Ändrar det något? Det ändrar liksom hur du tänker om köttet då, eller? Ja, exakt. Visste du att det finns en massa veganska produkter i mataffären då? Ja, det visste jag. För det är en youtuber, hon heter Therese Lindgren. Jag vet inte om hon är vegan, men... Jo, hon är väl det. Är hon det? Ja. Ja, förut när jag brukar kolla på henne och... Ja. Och Ben Mittke, så han testade att vara vegan för en dag. Mm. Ja, jag såg det klippet. Men ja. Blir du inspirerad då av Therese så blir vegan då? Ja, alltså det är intressant att kolla vad hon äter och hur hon klarar sig så. Mm. Vad tycker du om de här videorna som du har sett här? Det är så här hemskt. Jag fattar inte vad kan så här... Hur man kan göra det, alltså jag skulle inte göra det för pengar eller alltså, jag skulle inte göra det överhuvudtaget, inte ens med 3 miljoner. Alltså att döda djur menar du? Det var bra, det var bra, det var bra. Men hur tänker du om att det som sker här i videon, det är ju bara för att det finns en efterfrågan för att folk köper kött. Så egentligen är det ju vi som betalar för det, när vi köper kött då till exempel, så betalar vi för att det ska hända. Ja, för ingen tänker på när man köper. Ska inte du gå framåt? Nej, precis. Man ser det ju nästan aldrig, så det är inget man tänker på. Ett steg närmare köttet. Ja, men det är inget bra. Det är inget bra. Så du tycker att det är bra att respektera djur och inte döda dem då? Ja, alltså det är typ samma. Alltså, människor är också djur så. Ja, men precis. På ett sätt. Ja, vi är ju det. Ja. Och de så det är som att det, så här, det gick runt dinosaurier på stan och bara döda oss. Ja, men det är exakt. Det är en bra liknelse. Eller om det kom aliens hit och började liksom ta över. Ja, och... ja, vi ska äta människorna. Vi ska köpa dem på Ica för 80 kronor kilo. Ica basic. Det är ingen som skulle gå med på det, eller hur? Nej. Samtidigt gör vi så mot djuren. De måste tänka på hur djuren också mår. Det är respektlöst.